Jag får väl fortsätta eftersom ni pratar om mina barn och tycker att det är synd om dem. Jag förstår inte riktigt varför ni tycker det är synd om dem, men jag har ju förstås en teori om det. Ja, min situation påverkar naturligtvis mina barn. Barn har ögon och öron. De säger att små tekoppar har också öron, liksom. De ser hur samhället behandlar deras föräldrar. De ser att de är engagerade i mitt jobbsök. De hoppas att deras mamma ska få ett jobb naturligtvis. Min finansiella situation påverkar naturligtvis deras liv också. Vi kan inte göra lika mycket saker. Så. Vi har det bra ändå. Det finns mycket kärlek mellan mig och mina barn. Däremot så vad heter det, påverkas de ju naturligtvis av att jag har varit sjukskriven och arbetslös. Så är det ju. Och det påverkas också av det allmänna klimatet, av att det är många som anmäler mig till socialen av oklar anledning, för att de har sett mig på TikTok. Och så. Det vet mina barn inte om ännu. Och jag vill gärna ha det så, liksom. De älskar sin mamma. De går hand i hand med mig på stan. De säger ibland "You dress like a moron", liksom. Och det tycker nog alla. Men jag försöker lära dem att det är bara så vissa är. Så jag vet inte varför ni går out of your way att försöka förklara för mina barn att deras självständiga, livsbejakande mamma, att det är något fel på henne. Det är elakt.